Hej. Vi upplevde med förskräckelse 2007-2008 hur instabilt vårt banksystem var. Och vi hade ganska stora svårigheter i hela ekonomin efter det. Det som vi har sysslat med nu under de senaste åren är att vi har försökt stabilisera det här banksystemet. Det har blivit bättre, men ingenting är riktigt klart och färdigt ännu. Och om det kommer en stor kris så är det sagt att det här banksystemet riktigt håller. Men det är någonting som vi ska fortsätta med under följande period. Och av den orsaken är det viktigt att du röstar i Europavalet.